Just nu befinner vi oss i Selge Beach Spa and Resort Hotel som ligger i Manavgat, tillhör i Antalya området, och vi har varit här i nästan en vecka. Idag är det vår sista dag och det har varit jättekul, underbart hotell. Vi har haft det jätteroligt och barnen har haft jättekul. Och ja, vad ska man säga? Ni kommer se i olika våra video vad som finns i hotellet. Det finns framförallt, det här hotellet är först och främst för muslimer. Och det finns pool som är bara separat pool, bara för kvinnor om de vill bada där utan att män ska kunna se dem. Det finns pool bara för män och det finns gemensamma pool där man kan vara i, till exempel om man vill vara i burkini eller ja. Man kan bada där tillsammans med sin partner och sina barn. Det finns pool för barn också som är anpassad bara för barn och det är jättebra. Vi har varit där nästan hela tiden på grund av våra barn. Och även hos i kvinnornas avdelning finns det pool och hos männen. Där ska bara vara män alltså, för att det inte är anpassat för små barn. Sen hotellet är ett av de tusentals halalhotell som ligger i just i Antalya området, och det finns tusentals sådana hotell runt om i världen som man kan vara i. Alltså vill du ha det avslappnat, lugnt, att barnen ska ha kul, du ska ha det roligt, så är det definitivt det här ett jättebra hotell. Sen finns det andra hotell också där det inte finns gemensamma pool, men just i Selge Beach finns det. Vägen hit åkte vi åkte med taxi, privat taxi från Toprak VIP taxi, och då tog det ungefär en timme för att ta hit. Bekväm taxi, ni kommer se också hur det ser ut inuti taxin. En annan sak som är underbart här, man hör faktiskt adan på morgonbönen. Jag brukar bara öppna dörren till balkongen så man hörde morgonbönen. Det är underbart, man vaknar utan larm, utan någonting. Så du går upp av att du hör adan. Samma sak när det gäller Dohor, Asr, Maghrib och Isha, man hör det. När det gäller fredagsbön så vill jag bara nämna att det går en buss från hotellet som tar helt gratis. De tar de som ska till moskén och be fredagsbön. Så det är helt gratis buss härifrån till moskén och så tillbaka. Sen finns det en moské här i hotellet också om man vill gå in och be. För män och för kvinnor finns det. Oh.
nämna hur vi har tagit oss hit till hotellet och tillbaka. Vi har anlitat taxibolag som heter Toprak VIP Transfer. Och då har vi tagit oss från Antalya flygplats till hotellet Selge Beach. Ni såg hur det ser ut inuti taxin. De är mycket bekväma, också prisvärda faktiskt. Så alla andra taxibolag kostar lika mycket att ta sig hit till det här hotellet till exempel. Men just den här transfer, den är speciell, VIP och jättefin. Så på tillsammans. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att likea och skriv gärna någon kommentar. Om vad ni tycker, om någonting annat du vill att jag skulle ha tagit upp till nästa gång. Så ha det så bra.